Och vidare, alla glada människor, om man nu kan vara så jävla glad i dagens samhälle. Vi lever faktiskt i DDR, före detta Östtyskland. Det har vi tagit över tycker jag, på något sätt. Här gäller det angiverilagar nu. Nu ska vi angiva varandra. I partier och minut. Vissa gör det för att tjäna pengar. Satt det till en affärsidé. Mm. Ja, det kan man inte jobba så får man ju få in pengar på annat sätt. Men det är så jävla vidrigt tycker jag. Det blir så kallt här ska jag säga. Det är så jävla vidrigt att hålla på så som vissa gör det här. Samhället, jag säger inte vanarna, så ni vet vad jag menar i hela samhället och på YouTube och Facebook och överallt. Det är beklagligt tycker jag att det ska vara på det jävla viset. Jag tycker det är så jävla ynkligt så det inte är klokt alltså. Ha gärna en åsikt, tyck gärna illa om någon som säger något dumt eller om någon som uttalar något rasistiskt eller någonting. Säg till den personen då och nöj dig med det. Du behöver inte springa till polisen och anmäla. Men om det är pengar det handlar om så är det klart att förstår jag ju att personen i fråga gör det. Den som nu gör det. Ja, det är en tråkig utveckling vi har i det här landet tycker jag. Och det här landet är på väg ner i brådjupet med stormsteg som jag ser det. Det kommer att gå åt helvete med hela Sverige som en gång var ett sånt jävla fint land. Vackert är det, vi har ett väldigt vackert land. Men det har solkats, tyvärr har det solkats ner av olika anledningar. Och ni vet lika då som jag vad jag menar när det solkas ner av vad. Jag är inte solförmörkelse i alla fall. Att man skulle kunna tro det, att det är solförmörkelse som har gjort det. Men så är det inte. Det är andra krafter som gör att det blir som det har blivit. Kan vi tacka den svenska regeringen för alla de som har varit och den som är nu också. De skiter ju det egna folket. Hej Bild, de bryr sig inte. Det enda det är NATO. Och EU, det är bara det som gäller. Sen om folk får illa eller hur fan är det? Och hans Strömmer hade gått ut och sagt i sitt tal där i Järvaveckan att han trodde inte det var så illa som det var. Vad är det för en jävla idiot, justitieminister? Han trodde inte det var så illa som det var. Han måtte för fan se och läsa tidningar och höra på tv som alla andra. Hur det ser ut i det här landet med skjutningar, sprängningar, våldtäkt, mord och allting. Men han måste vara både blind och död, den jäveln. Ja, han kanske vaknar han också. Av någon anledning som inte jag vet. Men sen ska ju syndaren vakna, säger de. Jag vet inte, det kan nog stämma det. Men han håller på att köta sina jävla lagar och skärpstraffningar och straffskärpningar och det ska sänkas ålder på strafferna och ja, men det ska ju utredas och det ska inredas och ältas och det hinner väl gå hela denna mandatperiod innan det händer någonting så är det kört och sen är det över så åker de ut och så kommer nästa och så ska de börja på samma kula igen och så håller det på hela tiden så det kommer aldrig bli någon ändring med andra ord. Oavsett vem vi röstar på, och jag kan lova er, jag har röstat färdigt. Jag kommer aldrig mer att rösta och lägga min röst på någon. Aldrig mer. Det är färdigröstat för min del. Den saken är klar. Jag tänker inte skänka min röst till de här idioterna som sitter där i Stockholm. Verkligen inte. Nej, så gott folk, det får allt vara så. Jag vill inte bidra till det här samhället som vi har nu. Det är ju inte klokt alltså. Fruktansvärt. Ja, så är det. Nu är det inte många dagar kvar innan man fyller 80. Det är bara 3 dagar kvar.
80 år, det är en hög ålder också tycker jag. Det är fantastiskt att man har kunnat bli så gammal egentligen. Det är helt otroligt. Fan vad nyser den där jävla gången man spelar in en film nu. Tror det är någon som är näsvis? Jag vet inte. Men jag tycker ändå det är en ganska hög ålder, 80 år. Det är inte så dåligt. Vi öppnat det med tanke på vad man har gått igenom i livet. Jag vet inte om det är allergi eller vad fan det är. Jag sitter på balkongen, det är vindstilla och fint ute så att det kan ju inte vara det heller. Jag vet inte, det är någon som är näsvis antagligen. Så är det bara. Jag ser här fåglarna flyger här och de letar mat och det är stilla och fint, tyst och skönt. Och imorgon är det 6 maj. Nej, juni menar jag, 6 juni. Och då är det nationaldagen. Men det är ingenting jag bryr mig om. Jag skiter fullständigt i det. Om det är nationaldag varje dag, jag bryr mig inte om det. Oaktat. Det har ingen betydelse för mig. Nej. Och så ska det delas ut en massa nya medborgarskap. Ja, det är väl härligt. Ja, ja. Så ser det ut, gott folk. Men livet går vidare. Och jag vill återigen tacka er alla för alla fina kommentarer jag har fått på mina videos. Alltså jag häpnar, jag är överväldigad. Jag kan bara buga och tacka er alla. Och vi hörs och ses snart igen. Tjingling.